Jag heter Sara Arhusius och jag är intimitetskoordinator på Young Royals. Ja, det är en ny roll liksom, så det har ju vuxit fram. Det är ju att man är en samarbetspart för teamet och för casten riktat mot de intima scenerna. Man är där för att skapa liksom, en tydlighet, en respektfull kultur och en kreativ miljö för alla. Jag har ju blivit en bättre intimitetskoordinator, 100%. För mig har det ju varit fantastiskt att få komma tillbaka till det här projektet med nya verktyg och så. Men i grund och botten så är ju den här casten mina mentorer. Vi har byggt en process som vi har fortsatt att bygga på nu i säsong 2. Men mitt perspektiv tror jag från säsong 1 är ju egentligen ingen visste ju hur stort det skulle bli och uppmärksammade de här scenerna skulle bli heller. Det blir väldigt stora skor att fylla. Så att jag ser det som mitt ansvar att hitta leken igen. Just att inte fokusera så mycket på resultatet. Dels så är det ju just det här med hur vi hanterar de här stunderna, att det inte är ett havsverk. Vi har jobbat väldigt ingående med berättandet i de här scenerna. Och sen är det ju också en viss typ av ton i dem som jag tror tilltalar många och som många har varit väldigt svältfödda på. Att det är liksom en ögonkontakt och det är andning och det är beröring som inte är aggressiv utan att det liksom är en kemi och en närhet som går in i hjärtat som jag tror att vi alla längtar efter, som vi alla tycker är fint liksom med om det är så att vi har den kontakten med våra vänner eller vår familj eller liksom våra romantiska partners. Vad en IC har i sin väska är ju ett stort mysterium. Dels så har jag ju liksom så här olika typer av skyddskostym, så nipple covers, tejper av olika slag. De här kan man tejpa kön och bröst med. Eller om man jobbar med en protes till exempel. Och sen så har vi också alltid lite så här kuddar liksom, som vi använder mellan skådespelarna när till exempel när man simulerar sex eller en som de bara ligger och gosar liksom. Och sen, men i den här så är det alltid lite så här, alltså det som är bra att ha i den här väskan med den här casten, det är Dextrosol. Alltså någonting som är så här sockerhöjande. Edvin vill ha Dextrosol. Och sen så lite andra så här, alltså vissa skådespelare föredrar någon så här sugtablett, andra vill ha tuggummi. Handkräm är väldigt bra och läppsyl är väldigt bra. Det är sånt där de frågar efter hela tiden. Vi har ju en hel del liksom, som händer i omvärlden också när det kommer till liksom, hur LGBTQA+-communityt begränsas och hur våra rättigheter som transpersoner eller liksom, med en sexualitet som inte passar i den här snäva ramen av vad man bör vara som människa. När den här liksom, verkligheten mer och mer förtrycks så tror jag att de här berättelserna på ett mer än någonsin också har en slagkraft där människor känner sig sedda och representerade. Det är på något sätt en bekräftelse på en existens som är så otroligt viktig att belysa och fostra, och jag önskar att de här berättelserna kan bli liksom någonting, ett rum där människor och framförallt unga människor kan fortsätta tro på att de är värda kärlek bara utifrån liksom hur de är när de är sig själva. Min favorit intimscen i säsong 1 är faktiskt en intimscen som jag inte ens är involverad i. Och det är varför jag anser att det är en intimscen är för att den är så intim. Och det är scenen mellan Simon och hans pappa. Och deras moment, deras kram och ögonkontakt.
Och den drabbade mig djupt. Kanske för att jag också inte var med på set och jag blev helt överraskad över intensiteten i den scenen. Sett till de scenerna som jag arbetade med så väljer jag mellan Lucia-scenen och Fish Tank-scenen. Och i säsong 2 så tror jag att jag skulle vilja prata om alla scener. Då är det Villes och Simmes största intimscen. Det är den här känslan av att det här går inte, vi kommer aldrig se varandra igen, men jag vill ha dig så mycket. Och den energin hoppas jag att vi kommer kunna bygga där. Tack så mycket för att ni ville vara med och lyssna lite på hur vi arbetar med intimscenerna i Young Royals och om mitt arbete som intimitetskoordinator. Och om ni inte har sett serien så streamar den på Netflix.